Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska jag visa er hur man kan vinna schack på ett väldigt enkelt och smart sätt. Men ni kanske tänker att det bara funkar på en nybörjare. Men det här funkar faktiskt även på de som kan spela schack ganska bra. Så nu börjar vi. Jag vill bara säga att det här är drottningen och det här är kungen. Och samma på andra sidan. Drottning, kung. Okej. Så vad man helt enkelt gör är att man börjar med att dra bonden 2 steg framåt framför kungen. Det är den vanligaste öppningen i schack, om ni inte visste det. Då brukar de oftast härma en, så de tar fram deras bonde. Fast det spelar ingen roll om de tar fram andra bonden här heller. Och då, det man gör är att man flyttar fram bonden 2 steg framför drottningen, så från här fram hit. Och då, det man då gjort är att man lurat dem. För då tänker de säkert, eller motståndaren säkert, att den bara kan ta den här pjäsen. Och tänker att man råkat göra ett litet misstag och undrar varför man gjort det. Så de flesta tar pjäsen, bonden. Sådär. Och det är nu det själva grejen börjar. Så det du gör nu är att du tar drottningen diagonalt 3 steg. Sen står här. Och sen så kanske de tänker, varför gjorde jag så? Så då kanske de bara börjar med någon öppning. Spelar inte jättestor roll om du tar någonting här eller någonting här. Men vi ska helst undvika att de flyttar på drottningen eller kungen. Så de kanske tar löparen hit. För då har de satt mig då i schack genom den här linjen. Så det du gör då är att du flyttar fram bonden, så den är vägen för schacklinjen, den linjen som löparen schackat dig i. Och då så vill ju de kanske inte flytta på löparen, eftersom då kan jag ta deras bonde. Så därför tar nog de med sin bonde, ens bonde. Men det de då har gjort är att de har blockerat löparens egna linje som den schackade med. Så det du då gör är att du helt enkelt flyttar den här löparen ända hit, så bredvid den här. Och då ser ni alltså att löparen siktar på den här bonden. Och det är också drottningen. Så de siktar på samma punkt. Och det man då gjort är att man helt enkelt vunnit. För de flesta kanske tänker som första ögonblicket, som första liksom tanken, att de ska blockera vägen. Men det är helt onödigt. För att löparen kan bara ta den, och då kanske de tänker att drottningen kan ta den, men då säger bonden att kan ta drottningen. Så därför så kanske de, eller brukar de oftast ta deras bonde fram 2 steg för att då hota ens löpare. Så det man då helt enkelt gjort är att man vunnit. För nu så tar man sin drottning till den här punkten som både löparen och drottningen har blockerat. Och som ni ser här, kungen kan inte flytta hit eller hit. Och den kan inte ta drottningen heller, eftersom löparen, ja det går inte, för löparen kommer ju ta kungen då. Och då vinner man ju, då förlorar ju motståndaren. Och de kan inte gå i vägen med drottningen, för då är ju fortfarande drottningen i linjen mot kungen. De kan inte flytta hästen på något sätt. Och ja, om löparen skulle stått här så skulle de ändå inte kunna göra någonting med löparen. Så därför har man helt enkelt vunnit. Så jag hoppas att ni gillade den här videon. Och om ni gjorde det får ni gärna gilla och prenumerera för fler videos.
Så ses vi i nästa video. Hej då!